Hallå där, det här är ett av mina favoritklipp. Jag har kallat det för den ärlige polischefen. Med det vill jag inte påstå att alla andra skulle vara oärliga. Men jag gillar vår polischef i Falun som berättade sanningen. Nämligen att det är enklare att ta fortkörare. Alltså satsar man på det istället för att ta rödljuskörare in i stan. Det och mycket annat berättade han. Tack, säger jag till vår polischef. Nu kör vi. Vilket bedömer du då som mest allvarligt? Att köra kanske 20 km för fort på en bra 90-väg eller köra mot rött ljus in i stan? Utan vidare att köra mot rött ljus in i stan. Men varför lägger man då inte mer resurser på den sidan? Det var en bra fråga. Är det så att det är besvärligt att övervaka vid trafikljus till exempel? Är det en svår bevisningsfråga? Ja, det är en av de svårare bevisningsfrågorna. För att man måste ha polismän som vittnar upp i tingsrätten, så det går åt mycket folk för att leda fram till en fällande dom. Då är alltså andra hastighetsövervakningsmaterial är enklare att hantera. Det blir billigare för oss att hantera andra. Det är alltså enklare och billigare att sätta fast en fortkörare än en som kör mot rött ljus? Ja, ungefär så kan man säga det. Ja.